Tack, herr talman. I september så valde det svenska folket ett migrationspolitiskt paradigmskifte. Men trots att det begreppet ofta uppfattas som en hastig förändring så är det här en process som måste få ta sin tid. Det som väljarna ställde sig bakom var nämligen inte bara ett politiskt alternativ som tar de här frågorna på det allvar som de faktiskt förtjänar, utan också som arbetar genomtänkt och långsiktigt. En viktig skillnad mellan denna mandatperiod och förra kommer bli att Sverige nu slipper hastigt ihopkokade nödlösningar för att blidka riksdagens extremister. När Lagrådet dömde ut en av Socialdemokraternas minst genomtänkta reformer med de berömda orden om att gränsen har nåtts, så var det många med oss som drog slutsatsen att så här kan det helt enkelt inte fortsätta. Herr talman, jag skulle vilja säga någonting kort om paradigmskiftet. För det har ju uppstått lite av en dragkamp om det här begreppet. Vem är det egentligen som har stått för, eller står för, paradigmskiftet inom svensk migrationspolitik? I verkligheten så genomförde den förra regeringen en mindre reform av reglerna om permanenta uppehållstillstånd, reglerna för anhöriginvandring och den humanitära säkerhetsventilen, eller 5-6-an som den också kallas, genom den så kallade tillfälliga lagen. Och till att börja med så kan vi väl vara överens om det är så att man syftar till att åstadkomma ett paradigmskifte, så kanske man inte ska börja med att göra regeländringarna tillfälliga och tidsbegränsade på ett par år. Reformerna var välkomna i och för sig, men dels inte i närheten av tillräckliga, och dels så rullades de tillbaka steg för steg genom i huvudsak 4 betänkanden mellan 2017 och 2020. Bland annat den berömda gymnasielagen och Migrationskommitténs betänkande. Efter den sista reformen så var delar av det svenska regelverket mer generöst än det var 2015, när krisen var ett faktum. Vid den här mandatperiodens början så var vi i princip tillbaka på ruta 1. Man måste ha väldigt, väldigt, väldigt låga förväntningar för att kalla detta för ett paradigmskifte. Herr talman, den nya regeringens väg framåt är klar, tydlig och vilar på ett par ganska enkla principer. Europakonventionen, flyktingkonventionen och den europeiska asyllagstiftningen ska upprätthållas. Men de regler som går längre och som gör Sverige särskilt attraktiv och som gjort att vi har haft ett mottagande långt bortom dels vår egen proportionella storlek inom unionen och dels vår integrationspotential, de kommer att tas bort. Den rättsliga miniminivån enligt EU-rätten, kort och gott. Och i tillägg, vill man bo i Sverige med uppehållstillstånd, vilket man absolut ska ha möjlighet att göra, det är många med mig som har nära och kära som gör det, då ska man också ha ett bra skäl. Till exempel arbete, familj, internationellt skydd. Att bara hänga kvar trots att man varken har asylskäl eller klarar sin egen försörjning för att det är bekvämt, det kommer inte längre att vara okej. Varför gör vi då detta? Det är många som frågar sig. Varför? Är det på grund av hat? Är det för att sprida oro? Eller vad det är nu som vänstern påstår den här veckan? Om det händelsevis finns någon i den här kammaren som har funderat kring detta, speciellt bland de partier som har haft makten under de förra mandatperioderna, så har jag ett tips. Titta er själva i spegeln. Anledningen, herr talman, till att vi måste ha en miniminivå nu, det är helt enkelt därför att vänsterpartierna knappt ville ha några begränsningar alls när de styrde landet. Och vi fick också ett resultat därefter. Om jag hade kunnat backa bandet 30-40 år och genomföra en långsiktigt hållbar migrationspolitik då, vilket skulle möjliggöra ett något mer generöst regelverk idag, så hade jag naturligtvis gjort det. Självklart så hade det varit att föredra. Men det var inte den vägen som vänstern valde. Och just på den punkten, varför vi sitter i den situationen som vi gör, så är det väl kanske lite av ett ödets ironi att en av de offentliga personer som kanske var först ut att prata om det här faktiskt är tillbaka i Sveriges riksdag och deltar i den här debatten. En både modig och klartänkt akademiker. Jättekul att han är här. Med andra ord, om väljarna, vad de har gjort är att de har sagt de vuxna i rummet för att städa upp efter vänsterns barnkalas.
Det är inte kul att städa, barnen blir arga ibland, men det är någonting som måste göras. Så, herr talman, jag skulle också vilja säga någonting om hur Tidöavtalet förhåller sig till asylrätten. Framförallt därför att den här frågan verkar uppkomma egentligen varje gång som vi diskuterar migrationspolitik i den här kammaren. Och när vi pratar om asylrätten så pratar vi om reglerna i FNs konvention om flyktingars rättsliga ställning. De här reglerna tillämpas väldigt sällan direkt av svensk domstol eller av EU-domstolen. Och det beror ju på att de är implementerade genom ett antal rättsakter på EU-nivå som i sin tur är implementerade i den svenska utlänningslagen. Och det här innebär att det finns inte särskilt mycket praxis kring just hur konventionen ska tolkas i och för sig. Däremot så finns det en del uttalanden, handböcker från UNHCR till exempelvis, och uttalanden från EU-kommissionen plus lite annat material. Flyktingkonventionen är relativt kortfattad och ställer upp ett par ganska enkla principer. Mest grundläggande är ju naturligtvis artikel 33 om non-refoulement. Och den här principen säger lite förenklat att en undertecknande stat inte får skicka tillbaka eller avvisa en asylsökande till ett land där den riskerar skyddsgrundande behandling. Alltså att man råkar illa ut på lite olika sätt. Motsatsvis så går det i konventionens mening alldeles utmärkt att skicka tillbaka eller avvisa vid gräns till ett land där personen inte riskerar någon skyddsgrundande behandling. Och det är den här regeln som alltså ger upphov till den så kallade första säkra landprincipen, vilket innebär att man som asylsökande har rätt att bli insläppt och få kvarstanna i det första säkra landet som man kommer. Men söker man sig vidare därifrån till nästa säkra land så har man ingen rätt att bli insläppt. En sak som brukar hävdas ifrån vänstern, som i och för sig är sant, det är att det finns ingen skyldighet att söka asyl i första säkra land. Det är helt korrekt. Men det här är ju att missuppfatta själva rättsfrågan. Därför att flyktingkonventionen är inte uppbyggd kring skyldigheter för enskilda, utan det handlar om rättigheter för enskilda. Poängen är att man har ingen rätt att söka sig vidare från det första säkra landet. Så att det är så är det med det. Det finns alltså också ett antal rättskällor som bekräftar detta, bland annat uttalanden från UNHCR, från EU-kommissionen och så vidare och så vidare. I stort sett allt asylmottagande som vi har haft de senaste 30 åren har egentligen inte vilat på flyktingkonventionen utan på reglerna i EU-rätten och i nationell rätt. Vi skulle kunna neka nästan varje person som har passerat in genom landgräns till Sverige och fortfarande inte brutit mot flyktingkonventionen. Därför att det är så den fungerar. Svaret på om reformerna som föreslås i Tidöavtalet ligger i linje med flyktingkonventionen är alltså ett klart ja. Ingen tvekan om den saken. Så, avslutningsvis då, herr talman, vad 17 har det här med utgiftsområde 8 att göra, kan vi fråga sig. Den här debatten brukar ju alltid sväva ut och handla om asylpolitik och utlänningsrätten generellt. Det tycker jag är helt okej. Man kan väl säga både allt och inget. Alltså utgiftsområdet reglerar ju framförallt lagstadgade utgifter. Reformerna måste komma först, besparingarna kommer sedan. Vilket gör att det inte blir så dramatiska förändringar just det här första året. Men som sagt, den här regeringen kommer att göra systematiska och genomtänkta och långsiktiga förändringar av den svenska utlänningsrätten. Resultatet kommer så småningom. Tack. Tack. På Ludvig Asplings anförande har Johnny Cato och Centerpartiet begärt replik. Varsågod. Talman, man får väl nästan börja med att gratulera Sverigedemokraterna. Ni har ju på punkt efter punkt fått igenom hela er migrationspolitik med anledning av Tidöavtalet. Och många av punkterna i Tidöavtalet är ju också Sverigedemokraternas. Och med anledning av att Moderaterna, Liberalerna och Kristdemokraterna inte verkar kunna förklara vissa av punkterna i Tidöavtalet så hoppas jag kanske att ledamoten Aspling kan göra det istället. Och jag är fortfarande intresserad av vilka permanenta uppehållstillstånd ska kunna omvandlas? Hur ska det gå till? Ska permanenta uppehållstillstånd som har prövats i Migrationsöverdomstolen exempelvis kunna omprövas till tillfälliga? Och hur många personer rör det sig om som ska kunna utvisas som idag har ett permanent uppehållstillstånd? Det här är ju frågor som jag har försökt att få svar på både tidigare och idag. Moderaterna, Liberalerna, Kristdemokraterna, regeringspartierna kan inte svara. Men jag
förutsätter att just detta är Sverigedemokraternas punkt med anledning av att inget av regeringspartierna ens verkar vilja ta i punkten med tång, så hoppas jag att ledamoten kan ge lite tydligare besked. Tack. Tack, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Ja, tack så mycket och tack för frågan. Jag ska absolut hjälpa Jonny Cato med det här, det är inga problem. För det första så är det ingen skillnad på ett uppehållstillstånd som har prövats av en domstol eller som har utfärdats av Migrationsverket. Det här är precis samma sak. Det är ingen skillnad i status. Vad det gäller omvandling av permanenta uppehållstillstånd så finns det något som kallas för positiv rättskraft. Det här nämnde Jonny Cato i ett tidigare anförande. Positiv rättskraft innebär som huvudregel att en myndighet själv inte får ta tillbaka ett gynnande förvaltningsbeslut. Du har fått en fördel av en myndighet. Myndigheten kan inte bara hipp som happ ta tillbaka det här. Det är huvudregeln. Sen finns det ett antal undantag för det här. Det finns i svensk rättspraxis 3 undantag. Tvingande säkerhetsskäl, oärlighet, alltså att man har ljugit, och jag minns inte exakt vad det sista var. Sen finns det också ett 4:e undantag som har uppkommit också genom domstolspraxis, men som är lite senare. Och det är ju då återtagande förbehållet som kommer genom lagstiftning. Och vad det innebär är helt enkelt att om det står i lagen idag att ett gynnande förvaltningsbeslut får tas tillbaka, då kan man ändra den lagen och införa det retroaktivt. Retroaktiv lagstiftning i Sverige är ju förbjudet i straff- och skatterätt, men inte inom förvaltningsrätt. Så att det är helt och hållet tillåtet och också helt normalt i svensk rättspraxis att man inför ett retroaktivt återtagande förbehåll för gynnande förvaltningsbeslut. Jonny Cato tillhör ju ett grönt parti. Det här måste ju han känna till, därför att inom miljörätten till exempel så är det här jättevanligt. Hela den svenska miljörätten bygger ju på den här principen att lagar kan ändras och att det då gör att gynnande förvaltningsbeslut kan tas tillbaka. Jonny Cato vill ju till exempel lägga ner kärnkraften, bara som ett exempel. Det går inte att lägga ner kärnkraften om man aldrig kan ändra ett gynnande myndighetsbeslut, därför att tillstånd för att bedriva kärnkraft är ett gynnande myndighetsbeslut. Så att det är inte svårare än så. Tack. Tack, Jonny Cato. Tack. Det var ju faktiskt ett väldigt tydligt besked. Och jag måste säga att jag verkligen uppskattar att ledamoten kan vara så tydlig. Och då kan jag ju konstatera att så länge du inte är svensk medborgare, har du ett permanent uppehållstillstånd, då ska man kunna omvandlas. Då ska du kunna skicka hem till det land du kommer ifrån. Och det är ju inte det som Moderaterna, Liberalerna och Kristdemokraterna har sagt. Här har vi fått svaret. Alla som just nu har permanent uppehållstillstånd riskerar utvisning. Det är ett paradigmskifte. Där kan vi vara helt överens. Det är något helt nytt. Att jämföra det med ett miljötillstånd, det tycker jag också är rätt så anmärkningsvärt. Här pratar vi om människor. Människor av kött och blod. Människor som i morse, precis som alla vi här inne, vaknade en vecka, klockan ringde. En del gick till jobbet, lämnade barnen på skolan. Som jag sa tidigare, kanske ska hämta eller lämna pojken eller flickan på fotbollsträningen, dansträningen, schackträningen ikväll. Detta är människor som har flytt undan situationer som ingen av oss ens kan föreställa oss. De har fått en trygghet, ett positivt beslut av antingen en myndighet eller en domstol. Att ni ska kunna känna en trygghet i Sverige. Bygga upp era liv här. Vi har sagt välkommen hem. Och nu ska vi skicka tillbaka dem. Tack för svaret. Det var inte det svaret jag önskade att höra. Tack. Tack. Slutreplik, Ludvig Aspling. Ja, tack så mycket. Jag tror att den här förvirringen, det beror på att Jonny Cato vet ingenting om varken förvaltningsrätt eller utlänningsrätt. På den här punkten så är det absolut inte så att det är ett paradigmskifte. Permanenta uppehållstillstånd kan tas tillbaka redan idag. Och det är inte bara på grund av brott, alltså utvisning på grund av brott. Utan det finns en regel i utlänningslagen som säger att ett permanent uppehållstillstånd kan tas tillbaka. Så att det är absolut inget paradigmskifte. Utan det här är ju någonting som vi kommer att, så att säga, arbeta mer med. Det är regelverk som vi kommer att utveckla. Men möjligheten finns redan idag, och det är ingenting konstigt. Det står dessutom i den europeiska asyllagstiftningen, som jag vet att Jonny Cato står bakom, så finns det en uttrycklig regel som säger att medlemsstaterna ska återkalla uppehållstillstånd som är utfärdade på grund av internationellt skydd, om det internationella skyddet inte längre behövs. Uttryckligen står det så. Det som Jonny Cato inte heller förstår, det är vad det här syftar till. Alltså, regeländringarna syftar till att personer som inte har ett bra skäl att vara i Sverige inte ska vara i Sverige. Till skillnad från hur det ser ut idag. Ett sådant skäl kan till exempel vara att man behöver internationellt skydd. Det som Jonny Cato säger här, att vi skulle utvisa personer som behöver internationellt skydd, det är precis tvärtom. Det är de personerna som inte längre behöver det.
eventuellt som skulle kunna komma i fråga. Om de inte heller kan få uppehållstillstånd på någon annan grund. Till exempel arbete eller familj. Skillnaden som kommer nu i Tidöavtalet det är att vi kommer att se att personer som vill bo i Sverige med uppehållstillstånd måste ha ett bra skäl till det. Man ska inte kunna hänga kvar bara för att man vill eller bara för att man tycker att man har en bättre levnadsstandard generellt. Utan det ska finnas ett skäl. Men har man då skäl, så som det exemplet som Jonny Cato tar, en person som fortfarande har skyddsskäl gentemot sitt hemland, ja, då gäller ju det fortfarande och då ska ju inte det uppehållstillståndet tas tillbaka. Det är fullständigt självklart. Jag vet inte om Jonny Cato inte har läst Tidöavtalet, om man verkligen är så här dåligt insatt eller om det här är någon slags dramatik som vi får se här. Vi får se. Tack.